Hej. Mitt namn är Jonas Norlén. Jag är en av utvecklarna bakom den här Hulkbuster 7605. Det var mitt sista uppdrag på Lego Superheroes. Och ja, ska jag säga mer? Mitt första uppdrag på Lego Superheroes var också Hulkbuster, fast den mindre. Jag kommer inte ihåg numret på den, men den första som kom ut. Så det var lite ett fint avslut, tyckte jag. En sak som jag skulle säga är att nästan när den här var helt klar så togs det ett beslut om att ha med en minifigur, en Iron Man i, och det har skapat en viss vad ska man säga, lite konflikt med skalan. Folk tror då att, för han rymmer här inuti, du kan sätta in Iron Man här, men han ska inte sitta där. Han är alldeles för liten för det. Så att originaltanken var att faktiskt ha ett byggt Iron Man-huvud och ha där i, så man skulle få känslan av att han sitter i dräkten. Det gick inte att lösa på det sättet vi ville göra det, så vi tog ut det. Vi bestämde att inte ha med huvudet, att bara ha ett tomt skal. Och istället ha lite detaljer som skärmar och sånt där inne. Men som sagt, den lilla figuren har ställt till med en del oreda och man tror att men då är skalan helt fel. Men den är inte så fel. Den är ganska korrekt. Jag hade tankar om att den skulle vara som i garaget. Lite robotarmar, man kan hänga upp liksom lite reservdelar. Får en känsla av att den är lagad, kommer tillbaka från strid. Så vi kan ha den här jackhammern, tror jag den heter, på vänstra hand och ha den andra vänsterarmen sittandes på en robotarm, så det känns som att den är på väg att bli återskapad efter en strid. Jag vet inte exakt hur lång tid det tog att göra, eftersom att jag fick uppgiften när jag var ganska djupt involverad i Lego Movie 2. Så jag satt mig inte ner och jobbade med den här i 3 månader som man vanligtvis gör och sen är man klar. Utan det var, nu har jag 2 timmar över, nu har jag 1 dag över, nu har jag 2 dagar över. Och det är utspritt på ganska lång tid. Men sammanlagt så är det nog 3 månader. Men startdatum och slutdatum är inte 3 månader ifrån varandra. Det kan vara 6 månader emellan. Men det är som att jag jobbade väldigt mycket. Jag var djupt involverad i Lego Movie 2 samtidigt. Så att det var till och från. Men jag skulle säga 3 månader totalt. Från första bit. Ja. Det är också det faktum att jag skulle jättegärna vilja ha haft mer leder, mer knän, mer höfter. Problemet är, det kan man göra och äta lite på designen, äta lite på looksen. Men framförallt är att den är ganska top-heavy, bulky, den välter lätt. Och vi provade och det blir ganska frustrerande till slut att den liksom hela tiden ramlar och så går någonting av, så ramlar någonting går av. Så vi beslöt att göra den mer fixed position och därför hade vi hela den här garagekänslan att den står i en workshop och blir lagad, att den står där och blir byggd snarare än att den är ute i strid.